Välkommen tillbaka till Fantasytuben. Det är dags för ny omgång i EuroFantasy 2024 och som ni kan se det är det deadline klockan 18 så missa inte det. Missa inte det eller att gilla prenumerera för i så fall missar du ingenting. Idag så kommer jag gå igenom på den här morgonen um, min laguttagning och det är kanske är några små justeringar som kommer kunna göras men det här är så den är just nu och jag kommer gå igenom lagen eller jag kommer gå igenom olika spelare och motivera varför om du gillar det så är det bara gilla det bara prenumerera så hoppar vi in och snackar lite Euro Fantasy och det här är laget utan vidare omsvep Kane, Mbappé, Havertz Vi har Ruiz, De Bruyne, Gundogan, Carvajal, Geihi och Theo Hernandez vi har också Mittelstadt och Costa. Vi har Simon, Cancello, Sabitzer och Fernandes som är de 15 spelare som är i laget. Och om vi tar dem en i taget och så, Kane, han finns inte där för att jag tycker att han har övertygat särskilt mycket. Däremot är det så att Slovakien har släppt till flest chanser, i hela, stora chanser, i hela turneringen och Kane, han kommer lyckas förvalta en av dem. Så han finns där som ett kaptensalternativ och eh, Också som en, en spelare som helt enkelt tror kommer kunna göra mål. Mbappé finns där också. Det är ett Belgien, men det är ett Belgien som inte har övertygat defensivt, vilket de kanske inte brukar göra heller så mycket. Och jag tror helt enkelt att Frankrike kommer få hål på Belgien och Mbappé. Ganska stor chans att det är just han som gör mål eller sist i det målet. Havertz finns där bara för att det är brist på andra eh, anfallare tycker jag. Man skulle kunna ha Ronaldo eller Lukaku, men har de gjort hittills. Tror inte på dem helt enkelt. Så Haver finns där och jag hoppas att hemmapubliken ska kunna hjälpa honom, kanske till en mål eller en assist eller båda också om det var i premiären. Sen har vi Ruiz i Spanien. Jag tycker att han är den bästa round spelaren precis som Gundogan tycker jag är den bästa round spelaren i Tyskland, i mittfältet där och jag hoppas på return från båda dem. Kevin De Bruyne är den stora chansningen här på mittfältet för 9,5 miljoner för ett Belgien som inte övertygat, som spelar mot kanske det bästa eller näst bästa försvaret i hela eh, EM. Men eh, det är Big Game Kev också, jag tar väl in den lilla chansningen och hoppas att Kevin De Bruyne, som han ofta gör, lyfter sig i de här stora matcherna och eh, gör någonting helt enkelt mot Frankrike. Carvajal finns där, spanska försvaret, jag vill ju dubbla upp, eh, gärna i det och eh, det är så att jag kan gå för Cucurella där, spara pengar och eh, Eh, dessutom är Cucurella kanske lite starkare på bonus. Carvajal har ju större chans på return och detsamma gäller ju Theo Renandes i Frankrike och Kunde, hans ytterbackskollega. Men jag har valt de båda som jag tror har störst chans att ge return och hoppas helt enkelt att det ska löna sig på någon av dem. Gay finns där inte för att han kommer göra return utan för att han är starkast på bonus i eh, Ja, bollåtererövringar alltså i Englands, Englands försvar och jag tror att de kommer att hålla nolla mot Slaken. så jag räknar med 7-8 poäng från honom så länge det blir en nolla. Mittelstadt, han är bara billig och bra. Kunde haft en assist till i turneringen så. Costa finns där också mot Slovenien. Tittar vi på bänken där så har vi Simon eh, som eh, finns där om Costa inte skulle leverera. Vi har också Cancel och Fernandez som kommer in behövs ingen vidare presentation av dem, utan jag tycker att gå på den premiummöjligheten i Kancello tycker jag är värt det. Sen finns det också så där som ett kaptensalternativ lite, fram, lite längre fram i Matchday. Um, tittar jag lite på saker jag gärna hade gjort, jag hade gärna chans att dag ett på Kanyi eller Baston i mitt försvaret, så det finns fortfarande en liten chans att Gay blir någon av de två, att jag gör den lilla chansningen där också. Kunder som sagt kanske är lite bättre på och rövringar än till så det kan också bli en förändring där. Likaså kokarella och Carvajal. men någon av de två alternativen kommer jag ha där. Havertz skulle kunna vara Morata men... Ja. Man skulle kunna dra en lott. Jag vet inte vem som är bäst helt enkelt. Jag lockade så jag har länge haft Frimpong också i mitt lag men osäkerheten till start gör att jag kommer nog gå istället på gei Akhanyi eller Bastoni och hans eh, mittbacksplats där. Är gej, eh, någon av de tre och just nu är det gøy som finns inne. En miljon finns kvar här så det är inte så att pengarna tagit slut utan det är mer så att eh, jag tror att det är bättre alternativ. Eh, Kikar vi lite på alternativ här så har vi på lördag Bastoni och jag tar in honom eller Gündogan. Eh, på söndag så kan jag välja mellan Kane, möjligtvis Ruiz också. På måndag så är det Mbappé eller Fernandes som jag kommer välja där och på tisdag om det skulle behövas så finns SABez där som ett hyfsat alternativ så det är laget så som det ser ut kommentera här gärna underskriv vilka spelare som är helt givna i ditt lag vilka du kommer ta med och om det är någonting du har snappat upp som jag har missat så det var allt för idag och den här morgonen så passa på att gilla, passa på att prenumerera för det är helt gratis att titta, helt gratis att gilla, helt gratis att prenumerera och så vet jag också vid det här laget att fantasy är inte meningen med livet. Mm.